Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom linjära och exponentiella modeller. Eller introducera kapitel 6 i Matematik 5000. Varför måste ni lära er detta? Ja. Skolverket säger så här, metoder för beräkningar med tal skrivna i olika former behöver ni. Begreppet proportionalitet i resonemang och beräkningar behöver ni också kunna. Skillnader mellan linjära och exponentiella förlopp. Och matematiska begrepp och metoder i situationer kopplade till karaktärsämnena. Det kommer den där hela tiden. Okej? Den första delen av kapitel 6 handlar om värdetabell och graf. Till exempel då, ska vi ta några exempel. Till exempel vi har ju y är lika med 2x plus 1 till exempel. För att kunna göra det i graf, för att kunna sätta in den i graf så måste ni ha värdetabell. Jag brukar göra så här. Här x där och y där. Okej. Så har jag till exempel 0, 1, 2, 3. Vi kan göra till 4 den här gången. Och då här ser ni att om x är 0 så har jag 2 multiplicerar med 0 och därmed 1. Alltså den här är min y. Då har jag 1 där då. Och om jag har x är 1 så 2 är därmed 1. 2 multiplicerar med 1 och därmed 1 är lika med 3. 2 multiplicerar med 2 och därmed 1 är lika med 5. 2 multiplicerar med 2 är därmed 3, menade jag. Och därmed 1 är 7. Och sen vi har 2 multiplicerar med 4 och därmed 1 är 9. Så om ni tittar på den här nu då, så jag har 5 punkter. 0 och 1. Och 1 och 3. 1 och 5. Sorry. 2 och 5. 3 och 7. Och sen 4 och 9. När man har gjort värdetabell, den här som vi har gjort här nu, den här nu då, heter värdetabell. När man har gjort den, då är man klart för att rita graf. Så kan man rita 0 och 1, man ser så 0 och 1, där skriver vi. Jag hoppas att ni känner igen koordinatsystem, det här är x, där är y. Sen 1 och 3, där är punkten. 2 och 5, så 3 och 7, och sen 4 och 9, fortsätter här, ja. Man ser så. Så kan man sätta in dem. Och fortsätter den egentligen där. Så, och den här som vi har gjort nu är graf, heter den. Okej, okay. Ska vi prova något annat? Till exempel y är lika med x upphöjt till 2 och därmed 3 till exempel. Eller minus 3 den här gången kanske. Så det blir lättare. Nej, inte lättare, så det blir annorlunda från förra gången. Minus 3. Så har vi x och y igen då. Då har vi kan börja med 0 och sen har vi 1 och sen negativ 1 och sen 2 och sen negativ 2 och sen 3 och negativ 3. Kanske det räcker med den. Och då har vi en 0 upphöjt till 2 minus 3. Så har vi minus 3 där. Sen har vi 1 upphöjt till 2 minus 3 där. Varför jag skriver parentes där? Vi behöver ingen parentes. Då har jag negativ 2. Sen har vi, nu kommer det. Negativ 1 upphöjt till 2 minus 3 är lika med negativ 2 fortfarande. Därför negativ 1 upphöjt till 2 är positiv 1. Sen har vi 2 upphöjt till 2 sätter jag med 3. Blir det 1 där. Sen har vi negativ 2 upphöjt till 2. Det blir positiv igen. Det blir 4 minus 3 är också 1. Här har vi, vad blir det nu då?
behöver ingen. 3 upphöjt till 2, så drar jag med 3. Blir det 6. Sen har vi negativ 3 upphöjt till 3, så drar jag med 3. Och 9 minus 3 är 6. Så har vi punkter 0 och negativ 3. Har vi 1 och negativ 2. Negativ 1 och negativ 2. Sen har vi 2 och 1. Sen har vi negativ 2 och 1. Sen 3 och 6. Och sen negativ 3 och 6. Ska vi sätta in dem i... då har vi den här nu då, som heter värdetabell igen. Och sen ska vi titta på grafen. Så har vi 0 och negativ 3, här är den. Så. Och sen har vi 1 och negativ 2. 1 och negativ 2, här är den. Sen har vi negativ 1 och negativ 2 också, där. Och sen 2 och 1. 2 och 1 där. Och sen negativ 2 och 1. Sen har vi 3. Nio minus 3 är 6, ja. Sen har vi 3 här. 6 där. Den går upp direkt. Negativ 3 och 6 här också. Så man sätter in den så går det så här. Ja, inte exakt, men det går så här. Så. Och ännu högre där. Och det här heter grafen. Jag hoppas att ni har förstått vad värdetabeller är och vad det är en graf. De hänger ihop. Okay? Den, förresten den här, man skriver bara y är lika med 2x plus 1, den heter funktion. Ibland säger man formel. So.